Nu är vi på Rotskans i Älvdalen och det här är ju Älvdalens hembygdsgård. Och här håller Älvdalens kvinnliga slöjdklubb till. Och bredvid mig så har jag Ninni Solström och hon ska berätta lite mera om Älvdalsdräkten. Hej Ninni! Hej hej! Vad är det för fin dräkt du har på dig? Jag har söndagsdräkten. Och den är rätt så fin för att det har svart och rött. Och svart och rött var ju sånt som inte var lätt att färga. För fårorna var inte svarta, de var lite gråa. Ja. Och sen har jag en förkläde, en magd, som också är ylle, som kjolen. Och det här mönstret har vi hittat i ett fönster uppe i Brunnsberg. De hade dreva med det. Så det har jag vävt upp efter det. Och dreva, det är när man stoppar igen. För att det inte ska Dra i timmerstockarna. Men det här med den svarta färgen, det är ju lite intressant som du berättar att svart blev då liksom högtidskjolen eftersom det skulle vara så svart som möjligt då. Att det var så dyrt att framställa. Ja. Och även bruden hade svart. Ja, var hon helt svart i svart klänning? Ja. Du har ju ett grönt livstycke på det. Är det något speciellt? Men nu är det så att den här dräkten är delvis konstruerad för vad de hade för, vi kallar den för bod. Och den vet vi inte riktigt vad den hade för färg. Så den kunde kanske lika gärna varit svart. Ja. Men jag gjorde den grön i alla fall. Ja. Vilka fler färger finns det på bodarna som ni har då? Ja, det beror ju på vilken dräkt du har. Ja. Den högtidsdräkten, vi kanske har den här någonstans. Vi ska ju titta lite vi tar dem på mer sen. dräkter sen. Ja. Men det kan alltså vara lite olika färger då? Olika färger beroende på vad man hade dräkten till för någonting. Och nu har ju du högtidsdräkten. Nej, då har du söndagsdräkten har jag. Söndagsdräkten. När jag kommer från kyrkan då byter jag om till den här. Och sen får jag inte göra så mycket mer än sitta där med min postilla i handen. Jag fick ju bara göra mat och se till att djuren hade det bra. Men du har en fin sidensjal. Det var ju så att när man skulle ha en fin sjal då var det bra att ha en bra kille som for till Norge och köpte silket. Som kom med båt till Bergen. Ja. Oftast nerifrån Österrike eller så. Ja. Sen har ju ni så otroligt fina väskor. Kallar ni de här någonting mer än väska? Är det någon speciellt namn på dem? Inte vad jag kan komma på så här. Men de här låsen är ju lite olika. Eller byglarna eller vad man vill kalla det. De var ju gjorda i Mora. De är gjutna med sån här gelpgjutning. Man lägger i ett mönster i sanden så får man ett sånt där. Ja. Så det är mycket jobb med det där. Kjolsäckar eller väskor som ni säger, de kan ju ha lite olika karaktär beroende på var man är någonstans, i vilken socken man är. Vad är det som är typiskt för Älvdalen? Det är oftast det här hjärtat i mitten. Ja. Och sen beroende på vad man hade för dräkt, vad man hade för bottenfärg. Det kunde vara lite olika. Man gjorde oftast vad man hade möjlighet till. Här var det en fin som att ha en grön botten med hjärta. Och hjärtarna, det har alltid funnits hjärtan med. Men kan man dekorera dem lite som man vill. Efter tycke och smak? Men huvudsaken att det är det här. Och beroende på hur duktig man var. Hjärtat i mitten. Syr du också dräkten Ninni? Jag har väl sytt den här. Jag har vävt tyget också. Hur kom det sig att du började med det här då? Är det ett intresse eller? Jag vet inte hur det kom till men jag skulle i alla fall vara här hos slöjdklubben ett tag och de som var duktiga här, de är ju inte kvar idag. Och då så sa hon så här att men du kan väva en sån där för jag var nere i arkivet och hittade en sån här kjol. Fanns den då inte som original utan du hittade i arkivet någonstans? Ja men den kan du väva sån. Nej, det kan jag inte alls. Sätt det här så väver du. Och på den vägen var det. Ja. Hittade du någon uppteckning om den då eller var det någon nej, bara en kjol. En kjol som fanns då. Och slöjdklubben, den här Älvdalens kvinnliga slöjdklubb, vad är det för någonting?
Ja, det ska du väl egentligen prata med slöjdklubben om, men det är ju en förening som vill få folk att använda dräkten och vill att folk ska kanske väva den själv eller sy den själv och använda den framför allt. Är det stort intresse i Älvdalen för dräkt? Det har nog ökat med tiden som det verkar. Det går väl upp och ner det där. När använder folk dräkter då? Om du tänker liksom om du skulle, här i Älvdalen, är det några speciella tillfällen? När använder man dräkter? Det är väl alltid till bröllop och så. Då har man någonting att sätta på sig. Och begravningar. Och när man, speciella högtider som det är fest här på Skansen och så, då använder man den. Har du sett något liksom växande intresse för? Inte jag, men slöjdklubben här, de har sett att de får mer att göra. Mer beställningar då på dräkter. Och är det folk också som kommer och vill lära sig att gå på kurser och sådär också? Det vet jag faktiskt inte, för det finns väl inga kurser. Så att, nej. Men det går säkert att ordna om det. Så jag tänker om någon nu sitter och tittar på det här avsnittet här och så blir man väldigt förtjust i älvdalsdräkten och kanske vill skaffa sig en egen dräkt. Då är det bara att ta kontakt med slöjdklubben här. Så ordnar de det, så ska du se. Finns det också mycket på en del platser, så finns det ju andrahandsmarknad på dräkter och så också, som man kan få tag på second hand, eller är det nya då? Det är väl nya om man vill ha något som passar direkt, men det finns ju alltid att leta på nätet efter dräkter idag. Ja. Vad tänker du om dräkten i framtiden då? Tänker du att ni har bra underlag så att den kommer att leva vidare? Eller? Hoppas det, men man vet ju aldrig vad framtiden har i sitt sköte. Nej. Nu kommer vi att se lite olika dräktvarianter och du kommer att visa lite vad det är för olika varianter ni har i Älvdalen. Ja. Men det var väldigt trevligt att få den här lilla pratstunden så här långt, och så får vi se på lite olika varianter nu, eller hur? Tack så mycket, Nini. Nu ska vi titta på lite olika dräkter som man kunde ha på sig. Närmast här så har jag Sven som har den svarta dräkten. Och han har vita strumpor och han har flätade strumpeband. Byxor som man kunde släppa ner fram till med lucka. På huvudet kunde han ha den här höga mössan. Och han hade väl inte så mycket mer än allt det som de andra killarna brukar ha på sig. Ska vi ta nästa? Hon heter Marie-Louise. Hon har en röd kjol. Det är alltså festdräkten. Den kunde man ha till dop, till bröllop och överallt där det var glada dagar. Där hade man rött, för rött var ju en färg som man inte fick tag på så mycket. Sen har hon ett förkle eller en magd som är utav bomull. Man kunde ha både bomull och ylle, men bomullen kom senare. Sen har hon en väska där under, och eftersom hon har den under förklet så är hon gift. Och västen, eller boden, den är röd. Hela dräkten går ju i rött, för att det var ju det finaste man hade. Och ville hon sen ha någonting på överkroppen så kunde hon ta på sig den gröna jackan. Sen har hon en mössa på sig. Och den mössan är gjord med gröt i, så att den skulle vara hård och stadig. Och den där silket, det var ju sånt som killarna köpte till tjejerna när de var på Norgeresor. Så de kom med båt från Bergen till Bergen från Österrike. Och då köpte de den de tyckte var fin. Sen har vi en vardagsdräkt. Och sen har hon en vintervariant i handen. Till vardags hade man inte så mycket färger, för färgerna var dyrbara. Och sen är det ju inte lika varm som den vinterdräkten. Så där satt man på sig i stort sett vad man hade råd till. Och hade man en utnött dräkt av andra dagars
då kunde man bara sätta på sig den och så sätta på någon lapp och så där, så fick den duga till vardags. Och sen gick hon ju ofta barfota. Och sen har vi en herre. Och Björn, han har på sig en dräkt som kommer före den här svarta dräkten. Den är lite äldre. Och den är lite mer knappar och lite mer fint på sig. Och baksidan kan vi kanske titta på. Så ser den ut. Och sen kan han ta av sig den här också. Och då har han en väst under. Och han har också lucka fram. Blåa sockor och flätade strumpeband. Och sen har han en toppluva på sig. Det kunde man ha istället för den här. Den där, ja. Sen har vi en tjej där borta. Hon ska gå i kyrkan för hon har kyrkdräkten på sig. Och kyrkdräkten är ju ungefär som den röda dräkten, men den går i blått. För det skulle vara lite dämpade färger när man gick i kyrkan. Och hade man sen en blå mössa istället för en röd. Också med gröt i. Vita strumpor. Sen vet jag inte, så har hon en jacka på sig där som man kan också ha utanpå när man tycker att det är lite för kallt med bara ärmar. Och för att hålla upp strumporna så vill hon ju ha strumpeband, förstår jag. Där kom de.